var varje sommarnatt. Den utefest i Hornstullstrand. Jag tänker på dig nu ibland och undrar hur det blev med allt. Jag skulle ringa om jag hann, men tappar bort ditt efternamn. Jag är vid bänken där vi satt och ristar över våra namn. Okej, what's up, vad händer? Jag har varit i alla länder, sett solen, månen, regnbågen samtidigt. Så vad händer? För jag är samma jag som sett dig vara på hemmafest och sett dig röka 2 cigg sen, som du alltid gjorde efter sex. Så får jag lov, som vi dansar på ett sommarlov. Brukar tänka att det var med dig, så när jag dansar har jag blundat hårt, men